Nico, já to rukem jenom. Je to furt Nico a Sadrba. A ona si jasně šel direkt. Nebo ganska. Já pratar teď väl om du kör andra gången nu. Där körde vi förra gången. Där igenom ser vi tofan i mitten. Den är djup. Det är inte egentligen att de två som är djupa. Den är lugn. Den här är ganska rolig. Ja, ja. Han kommer upp. Det är härligt att se.